AMD har satt seriös press på Intel det senaste året. På den stationära sidan så har AMD både ökat antalet kärnor och förbättrat varje kärna för att göra Ryzen-processorer till det självklara valet för väldigt många konsumenter som ska bygga datorer. Men nu vill jag göra samma sak med laptops och vi ska ta reda på om de har lyckats. För här har jag två identiska datorer. Den ena med Intel Ice Lake och den andra med AMDs Ryzen 4000U. Vilken går vinnande i striden? Detta är Asus ZenBook 14 som lanserades under sommaren. Det är en riktigt trevlig dator med tunna skärmkanter som ger hela datorn ett kompakt format, en stor trackpad och ett ganska bra utbud av portar med tanke på den kompakta designen. Den är ovanlig på marknaden eftersom den säljs i två helt olika modeller. Den ena är baserad på Intel Ice Lake, det är alltså Intels 10 nanometer processor som lanserades för ungefär ett år sedan. Det är ingen sprillans ny krets alltså, men det är Intels senaste. Ryzen 4000U sitter i den andra modellen. Det är en betydligt nyare krets som har rullats ut på bred front nu under sommaren med någon enstaka modell som nådde butiker i slutet av våren. AMD har alltså fördelen av en lite senare lansering. Men nu till köttet på benet. Vad är skillnaden mellan dem? Den mest uppenbara skillnaden sitter givetvis i specifikationerna. ZenBook 14 har en AMD Ryzen 4700U. Det är en krets med 8 kärnor, 8 trådar, en klockfrekvens på 2,0 GHz och en maxboost på 4,1 GHz med 8 MB L3 cache. Den andra modellen har en Intel Core i7-1065G7. Och det är en processor med 4 kärnor, 8 trådar, en klockfrekvens på 1,3 GHz och en maxboost på 3,9 GHz med 8 MB cache. Båda är 15 watts kretsar. Kretsarna inkluderar också grafik. Där är siffrorna lite svårare att jämföra, men AMD har i alla fall en högre klockfrekvens på 1,6 GHz medan Intel sträcker sig till 1,1 GHz. Hur presterar de då? Ja, nu blir det riktigt intressant. Men först så vill jag berätta att du hittar betalda länkar från vår partner Prisjakt i beskrivningen under den här videon. Där hittar du alla datorer som jag visar i den här videon med lägsta priset tack vare objektiva prisjämförelser. Och för att testa så började jag med ett zip-fil-test där jag packade upp en stor zip-fil. Detta är påfrestande för processorn men belastar främst bara en kärna. Här ser vi att Intel och AMD är så gott som identiska i sin prestanda. Båda landar på 48 sekunder. Om vi då ska sätta en annan siffra på den här enkärnsprestandan så kör vi Cinebench R20 Single. Här ser vi mycket riktigt att de två modellerna är mycket lika varandra. AMD ligger några poäng före, men som vi såg i ZIP-testet så är det en meningslös skillnad i praktiken. Vissa applikationer kan använda flera processorkärnor och som vi vet så har AMD dubbelt så många fysiska kärnor som Intel. Och det ger inte helt överraskande resultat. I Cinebench R20 så presterar AMD 97,7% bättre än Intel. Det är en ledning som kanske inte är överraskande men som ändå är lite pinsam för Intel. I det lite bredare och mer varierade testet PCMark så tar också AMD en stor ledning. Hur ser det ut då på grafiksidan? Well, AMD leder ganska stort där också. I testet TimeSpy så landar AMD drygt 60% högre än Intel. Då kan man kanske tänka att det är batteritid som är Intels styrka. Då tänker man dessvärre fel, för i vårt webbsurfningstest så landar Intel på 7 timmar och 28 minuter medan AMD slutar på 8 timmar och 17 minuter. Detta är ett test med kalibrerade skärmar för att olika skärminställningar inte ska kräva mer eller mindre energi mellan modellerna. AMD har alltså inget stort försprång, men nästan en hel extra timmes användning kan definitivt ha betydelse för vissa. Innan vi avslutar prestandadelen så vill jag köra ett till test med en lite mer verklig belastning. Jag installerade DaVinci Resolve på båda datorerna
och la in ett NHTV-projekt som jag renderade med programmets YouTube preset. Och här är skillnaden mellan de två kretsarna än en gång uppenbar. En applikation som kan utnyttja AMDs många kärnor ger bra resultat, inte särskilt överraskande. Det finns andra fördelar med Intel. Den största fördelen kan faktiskt vara en ganska betydande fördel för vissa användare. ZenBook 14 med Ryzen har nämligen inget stöd för Thunderbolt, medan Intel-modellen har stöd för Thunderbolt 3 på båda USB-typ C-portarna. Det ger möjlighet att till exempel koppla in ett externt grafikkort för att få grafikprestanda som är många gånger högre än den som kan erbjudas av Ryzen-modellen. För vissa användare kan det definitivt vara en anledning att välja Intel framför AMD. För de allra flesta är ändå AMD ett betydligt bättre alternativ. Det är svårt att argumentera emot 97% högre CPU-prestanda, 60% högre grafikprestanda, lite bättre batteritid och sist men inte minst ett pris som faktiskt är 1000 kronor lägre. Valet mellan AMD och Intel blir dock inte lika enkelt om du inte vill ha just en ZenBook 14. Intel har ett betydligt större utbud av laptops på marknaden. En favorit är till exempel Dell XPS 13 som jag personligen tycker erbjuder ett bättre paket än vad dens AMD-versionen av ZenBook 14 kan göra. Jag föredrar den högre skärmen, det trevliga tangentbordet, det kompakta formatet och designen i allmänhet. För mig har de många processorkärnorna dessutom inte nödvändigtvis så stor betydelse om jag ändå främst använder en så kompakt laptop till att surfa, skicka mail, skriva dokument och kanske lite grundläggande bildredigering. Det är givetvis en personlig preferens, men poängen här är att det kan vara lättare att hitta något som passar just dig om du inte sätter AMD-kretsar som ett krav för din nya laptop. Det finns dock en helt annan del i det här, för AMD erbjuder nämligen grym prestanda i även väldigt billiga modeller. ZenBook 14 kostar nämligen typ 14 000 spänn och XPS 13 kostar runt 19 000. Här har vi Lenovo IdeaPad 5 14. Den kostar runt 6 500 kronor i butiker just nu. Kan jag få en tumme upp på den här videon för att jag fixat in 4 datorer för det här testet? Alltså, seriöst. Den här billiga datorn har en AMD Ryzen 4500U-krets med 6 kärnor som presterar riktigt bra. Över en kärna som presterar nära identiskt med 4700U och över alla 6 kärnor så landar den mycket riktigt en bra bit under 4700U men med prestanda som fortfarande får Intels Ice Lake-kretsar att se löjligt underpresterande ut. Den här Lenovo-datorn är för övrigt otroligt imponerande. Den har ett stadigt metallchassi, ett bra utbud av portar som inkluderar 2 vanliga USB-portar och en fullstor SD-kortläsare. Den har dessutom utbytbart lagringsutrymme och en extra tom M2-plats för ännu mer lagring. Och även om AMDs kretsar är imponerande i en dyr Asus-dator så är jag faktiskt mer imponerad av vad AMD och Lenovo har lyckats med i en så här billig dator. Detta är den laptop som man kan rekommendera till en släkting som vill surfa på en laptop och som inte kan tänka sig att skaffa en Chromebook eller en surfplatta. Med prestanda som får Intel att blekna i de övre klasserna och otroligt prisvärde i de lägre prestandaklasserna så har AMD lyckats leverera den utklassande prestanda som de utlovade när de presenterade 4000U-serien. Under hösten så ska Intel lansera sin nya Tiger Lake-familj av mobila kretsar och utlovar då bland annat högre klockfrekvenser. Det är dock fortfarande en bra bit upp till AMDs prestanda och i nuläget så är Intel helt enkelt utklassade på det mesta.